Och vi fortsätter vår lilla resa runt United, eller United States, men LS. Idiot! What are you doing? Me is a trucker! I'm a mother trucker. Vår resa runt Los Santos är snart över. Vi har kommit till... Åh, jävlar. To Flesa Bank. What the fuck? What you are driving fast behind me. Okej, den här slangen. Nej, det gjorde vi inte. Varför jag stannar, varför det är förmiddagarna. Och idag, vi får köra vår lilla tryck runt stan. We wish you a merry Christmas. Jag tänkte att det blev en... Nej. Ja. Men... Fucking... Det är som... Nu är vi tillbaka till stan. Och... Det är... Tre avsnitt nu tror jag att det är en strökning jag har gjort, ja, och truckar runt stan, jag kör truck idag, dagens tema tror jag, inga roliga grejer, laglig körning i flera avsnitt, runt LS. Idiot.
Jag måste fan parkera någonstans. Och jag parkera. Du blir mad. Jag vet inte varför jag åkte upp här. Oj. Yay, I say. San Andreas, San Andreas, San Andreas. Nej, jag ska köra third person här utan. Jag ser fortfarande inte framför mig. Men. Skulle fixa. Hej,
Vad är ämnen? Gym. Jag kan ju köpa en sån här och slöja upp den. Det borde jag tycka. Vi börjar med... Jag följer bara vägen. Här handlar det om spel. Va? Jag har aldrig tänkt på att alltså, jag har tänkt bensin eller någonting. Varför? Jag ställer min bensindunk. Varför ställer du en bensindunk där för? Va? Men varför står den här för? Ja, inte i vårt hus. Va? Varför har du fått en moppe för? Men vad ni håller på att köra på mig hela tiden? Va? Ja, det kan du väl göra. Ja. Och jag måste parkera den här snart, för jag behöver kolla. Oj, jag var inte i meningen. Åh, här kan vi köra in och parkera. Åker lastbil. Har jag gjort det hela tiden. I flera. Ja, där är en bättre parkering. Nice. Jag kan ju backa lite till så att jag... Så det finns plats för andra. Oj. Va? Ja, men slutar du gå? Mm-hmm.